God morgon allihopa och välkommen till vad som jag tror jag kommer kalla officiellt den första flyttvloggen. Och det känns så bra. Vårat mål med den här lilla vloggen är att vi ska köra en liten helgvlogg. Med andra ord, ni kommer inte få se varje liten minut, men ni kommer få vara med hela helgen. Och för er som inte vet det, det kanske är något helt nytt, så ska jag och Fredrik flytta. Vi har köpt en lägenhet hemma i Kalmar, så den 1 april, eller där precis i krokarna, kanske inte precis datumet, men vi säger 1 april, så ska vi flytta tillbaka till Kalmar. Och jag har nu, det är främst jag som har börjat att härja lite, för att det är ganska lång tid kvar tills vi flyttar. Problemet är bara att jag ska in åka till London. När ni ser den här videon så tror jag att jag är i London. Och jag ska försöka vlogga där också. Jag ska vara i vloggen London, försöka jobba så att ni får någon typ av content. Jag ska packa hela hemmet, eller vi ska packa hela hemmet. Fredrik ska åka jobba 2 veckor och Harley ska operera sin mun. Vad säger du om det, Harley? Hej! Åh, gud, klicka mammas hand. Hur ser jag här någonstans? Och ja, så ni ska få följa med. Idag tänkte vi att vi skulle gå upp på i vårt förråd. Vi har ett förråd uppe på vinden här där vi bor. Och vi ska gå upp och kolla om... alltså, målet är kanske inte att packa så mycket. Målet är mer att rensa saker som vi inte ska ha med. Så att när jag är i England eller i London, då ska Fredrik packa förrådet. Förstår ni vad jag menar? Vi ska bara plocka bort allting som, eller så mycket vi kan den här helgen, som vi inte ska ha med oss, så att Fredrik kan köra bort sånt. För jag har ju inte körkort, som ni kanske vet. Vi har ju en bil, men jag har inget körkort. Så det betyder att det Fredrik inte kör bort, det får följa med i flytten. Så ja, det är planen i alla fall. Så det ska vi göra idag. Men nu ska jag, Fredrik gjorde lite kaffe nu. Så sätta oss och dricka lite kaffe innan vi drar igång. De har varit ute och gått och så. Det är jättefint väder idag, så det är lite tråkigt att vara instängd. Men vi behöver göra det, för vi behöver få saker gjort. För att det är inte många dagar vi har innan vi faktiskt ska flytta. Och den här vloggen är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Itchy. Jag tror vid det här laget så vet ni allihopa vad Itchy är, eftersom jag har gjort flera reklamsamarbeten tillsammans med Itchy tidigare. Och jag har också pratat om dem otroligt mycket i mitt vanliga content varje dag liksom. Och ni vet kanske det att jag har eksem. Och just nu så är de är ganska dåliga, för att jag har varit väldigt stressad. Det här med flytten och så händer väldigt fort. Och vi skulle som sagt, Harley ska fixa tänderna och allting. Jag har varit lite stressad liksom. Och annars så finns det få saker som har hjälpt mina eksem så bra som Itchy har. De här är, det är ett svenskt företag som har tagit fram en formula. Det är 2 stycken olika krämer som har tagit fram en formula tillsammans med otroligt duktiga människor och med fokus på hudvårdsproblem. Alltså psoriasis, atopiska eksem och massor utav andra saker. De har huvudsakligen 2 olika varianter. De har, och skillnaden på de här är egentligen att det är en doftfri och en lite doftsatt. Och den är doftsatt med bergamott bland annat. Och den här som är doftsatt är också milt exfolierande. Vilket kan vara hjälpsamt när man har till exempel psoriasis och så. För att krämerna ska sjunka in. Jag använder dock oftast den oparfumerade varianten. Men det är, alltså jag gillar båda. Det är ingen stark doft på något sätt. Det står också alla typer saker som är bra att veta, både på hemsidan och här. Jag kommer att lägga all information om de här nere i min beskrivning. Men de är veganska, de är inte bara, alltså de ska reducera rodnad, all typ av kli etc. Och de gör verkligen det. Jag brukar ta, ni vet att mina värsta eksem är, förutom i ansiktet, är ju här på armarna. En pump brukar jag tycka räcker jättebra. Och det största skillnaden och den största fördelen varför just jag har blivit så färdig, jag har lite på min hals också just nu. Min största grej, varför jag har blivit så himla förälskad, är att när jag säger att det tar bort kli, då menar jag att det tar bort all typ av kli direkt. Jag har kompisar som har varit kliiga för att de har varit torra och sånt nu i vinter. Och de funkar jättebra som bara en återfuktande, barriärstärkande produkt också. Vilket ni inte ska underskatta. Men för bästa resultat när ni har eksem, psoriasis och så, så är det morgon och kväll. Forever. Nej men alltså så länge ni har besvären liksom. Och den är verkligen bara så himla bra. Så stolt samarbete tillsammans med Itchy. Tycker att det är fantastiska produkter och jag är så glad. Det är så länge sedan jag dök in i de här första gången nu. Men wow. Jag är helt besatt och kommer antagligen aldrig att sluta.
Okej, okay, här är Fredrik. Han älskar för övrigt också Itchy jättemycket. För han har kliv på typ, vad har du mest? På knä, i knävecorna? Låren och knävecorna. Låren och knävecorna. Itchy är riktigt bra. Men i alla fall, här står ju vanligtvis våra elskoter. Eller ja, de står fortfarande här, men här är vanligtvis deras parkering då. Fredrik har varit och köpt flyttkartonger. Han hade, du hade tittat ju efter bäst i test ju. Ja, vi jämfört bäst i test på nätet. Och då var det Sureguard, säger man så. Sureguard var den som vann. Ganska överlägset. Ja. Så det har vi varit och köpt. Och vi har köpt de här stora, ser ni, är large eller? Eller XL eller? Nej, de heter bara flyttlada. De här? Ja. Okej. Okay. Och de andra där heter medium. Mm. Men de är inga flyttlada som det är vanliga. Så stora är då själva flyttlådorna. Jag har packat några här då med saker som vi inte behöver ha framme. Jag började packa doftljus och sånt. Och här har jag några igång. Det ska skänkas. Små gräs ska få min, vad heter det? Spegel med ljus i. Hon kommer gilla den, tror jag. Jag behöver inte den i det nya rummet. Okej, okay, Fredrik? Okej. Okay. Bra. Nu ska vi dricka lite kaffe. Fredrik har redan börjat. Och sen ska vi gå upp och börja se hur det ser ut där uppe. Här är då våra trapphus. Och här är, vi har som ni ser ett jättestort förråd. Med jättemycket grejer. Och det stora här inne, som Fredrik håller på med. Ja, du behöver inte flytta dig, älskling. Ja, ljus. Det är, här står... I delar då lite, alltså skyddat liksom. Så är det Fredriks pappa som gick bort förra året. Hans engelska skrivbord. Som vi såklart ska ha med. Så det här ska vi tömma. Eller organisera lite nu i alla fall, eller hur älskling? Yes. Yes. Så det ska vi hålla på med. Men nu ska jag hämta en kofta för det var kallt där uppe. Nu håller vi på att bygga ihop kartonger här. Det här är de vi hade från förra flytten då. Som vi har sparat några stycken. Som vi kan lägga skänkesaker i. Det här är våran... TV, ah, benen till TV vi har i sovrummet. Och där är stolen till det engelska skrivbordet då. Så nu håller Fredrik på att bygga det här för fullt. Får vi se vad det blir av det. Alltså ni ser ju här, vi har ju ganska mycket, alltså inte så mycket, vi rensade otroligt mycket när vi flyttade hit. Men du vet, man skaffar nya grejer hela tiden liksom. Alltså fy fan vad mycket skit man har, hörni. Kolla bara. Men vi har tömt typ hela den här hyllan. Eller alltså, Fredrik ställer tillbaka saker som vi sen ska packa då. Men att vi just nu går igenom allting som sagt. Det här är ju resväskor och sånt. Jag tror kanske att vi ska ha den här lampan kvar. Och ha i köket eller i sovrummet. Jag får se. Men så här ser det ut hittills i alla fall. Herregud, nu har vi har kommit ganska långt in i själva förrådet. Fredrik står här och dricker vatten. Vi har fått ut ganska mycket från förrådet. Och nu ska vi fylla bilen en gång. Och köra iväg med skräp eller typ så här. Ja, blandat skit liksom. Och sen kör vi nog någon gång till med skänka innan vi fortsätter. Här, eller hur? Så svettig redan. Det går bra nu, hörni. Men det får bli som det blir. Aj! Vi har packat in i bilen nu. Och Harley hör ju oss hela tiden i trapphuset. Men han får vara i lägenheten. För att aj, han nyper mig när han blir exalterad. Har du en boll nu? Och han är skitglad när vi kommer in igen då. För han har ju hört oss utanför hela tiden. Så inte han fått vara med. Har du sol? Vad fin. Och vad fin du är. Så nu ska vi åka till... Den första vända till tippen. Det kommer inte vara den enda idag kan jag säga. Det kommer vara flera stycken idag. Men det får bara vara så. Jag tänker ta med mig en massa onödig skit som vi aldrig kommer bry oss om. Någonsin. Nu sitter vi i bilen. Och där ska man liksom identifiera sig. Och här är hela återvinningscentralen. Så nu kommer vi få stå här och rensa till fördömelse. Eftersom allt bara är mix eller max. Men det blir säkert bra. Ska vi göra nu, ser du? Nu sitter vi i bilen igen. Och har återvunnit allt. Gick det bra, Fredrik? Gick jättebra. Alltså, det var ju så himla blandat så det tog en stund. Det har varit här ganska länge. Men det får ju vara bra. Man får ju återvinna korrekt om man ska gå på en återvinningscentral, tänker jag. Nu ska vi åka hem och
och klockan, den är bara 10:45. Är någon till då? På en gång eller? Skänkes på en gång då. Så vi får bort lite, det är så mycket lättare att jobba då. Om man får bort allting. Så det ska vi göra nu då. Så får vi se vad det blir utav det. Men det blir säkert bra. Sen efter det så får vi nog äta, tror jag. Ja. Lunch. Nu har vi varit en gång till. Alltså fyllt hela bilen och åkt en gång till med skänkes. Och nu har vi beställt maxi lunch. Vi har egentligen en Hello Fresh kvar. Men både jag och Fredrik kände att vi var inte läge att laga mat nu. Och Fredrik har börjat på en ny medicin och är lite så här, hur älskling? Ja, det är lite skakigt. Halvdant. Ja. Och det är väl inte så konstigt kanske. Nej, men så att nu ska vi nog, vi ska gå in och äta och sen ska vi ta ut hunden lite. Klockan är 12:07. Vi käkar väl, gå ut med hunden lite, så får vi se sen om jag får fortsätta själv en stund eller om vi behöver vila båda två, så vi får se lite hur dagen blir. Alltså, vi har kommit mycket, mycket längre än vad jag tänkte att vi skulle ha gjort idag, tror jag. Jag vet inte, hade inte så mycket förhoppningar eller förväntningar, men vi har gått igenom halva förrådet uppe till ytanmässigt. Ja, nej, men vi har nog gått igenom hälften punkt liksom. Det tror jag. Så att hårddragning en stund till. Jag skulle kunna göra mycket själv också. Om Fredrik så inte fixar att vara där uppe mer, så får han hjälpa mig att bära sen, typ imorgon eller ikväll när han mår bättre eller. Jag tror mycket av det som ligger kvar är sen när jag flyttar hemifrån. Mycket sånt är gammalt. Jag tror också vi har jättemycket sånt. Och det kan ju Fredrik gå igenom själv när jag är i England. Eller hur? För att jag menar, båda de tidigare flyttade, när Fredrik flyttade in i våran gamla lägenhet som jag redan bodde i då, och sen när vi flyttade från den lägenheten hit, så var vi såhär, det här tar vi sen. Men nu ska vi inte göra så. Jag flyttar inte över halva Sverige igen. Och så tar vi det sen. För vi kommer aldrig göra det sen. Så det blir nog bra. Nu ska vi i alla fall hämta maten. Så blir det nog kanonbra med humöret, skulle jag tro. Åh, gullig du är, Fredrik. Du är snäll. Du är din hundbur. Den är ju, ska ju vara i bilen. Den ska ju vara i bilen. Kom till hej. Hihi. Åh, gullig. Okej, här är min halloumi-burgare på lite pommes. Harley leker med en boll där. Och jag tittar på Montreux Hill där. Jag har också fått ett paket. Posten kom för en liten stund sedan. Trots att det är lördag. Jag älskar att de har börjat leverera på lördagar. Jag ska visa er det snart, men först ska jag äta min utmärkta, vad fnyser om där nere, äta min utsökta burgare. Åh, nu har jag ätit och det var så gott. Jag slet upp mitt paket, det var väldigt tjusigt. Det var några av de sakerna, så ja, det här är ju, alltså skin, jag vet inte om man säger skin RX lab, jag vet inte om man säger svåra namn. Oavsett så har jag testat ganska mycket av deras produkter. Men det är jättemånga av er som har sagt att ni vill veta vad ni tycker om Medcera, jag vet inte om man säger det riktigt, men det är ju ceramider liksom som är grejen. Sherbet Melting Cleansing Balm ifrån dem. Vi ska se om jag kan visa dem ordentligt. Come on. Den i alla fall. Och sen tänkte jag att deras solskydd skulle få vara med i min solskyddsserie på Instagram, så den ska jag testa i dagarna. Och sedan är det också deras Moisture Barrier Ampull som har fått svinbra betyg. Och sen så skickade Hey Agency då, som har märket, de skickar också minituber av deras kräm, och den är fenomenal. Den har jag i mitt badrumsskåp as we speak. Så det var bara det som var i lilla lådan. Åh, gud, jag är så trött redan. Klockan är ju kanske typ lite efter 1 nu. Och suttit här, tagit det lite lugnt en stund. Fredrik gick ut och kissade hunden lite, gick på en liten promenad. Sen så tror jag att vi ska försöka köra ett ryck till innan Fredrik gör upp helt. Och så kommer jag väl få köra lite till själv sen. Vilket är såklart helt okej. Men ja, lite till ska jag köra hett på liksom. Så att vi får mycket gjort den här helgen. Så här ser alltså produkterna ut ifall ni inte fick någon bra hum om det. Det här är alltså minikrämerna då. Ampullen, solskyddet och Sherbet Melting Cleansing Balm. Den här har jag för mig, om jag inte missminner mig, att Brow Felicia, ni vet,
att hon älskar. Och vi brukar väldigt gärna tycka samma om såna här saker. Så det ska bli kul. Och K-Beauty överlag är ju duktiga på solskydd. Så det ska bli roligt. Nu är jag tillbaka upp i förrådet. Min fästman har fantastiskt många fina egenskaper. Han är otroligt omtänksam och snäll och... Oh, jag blev anfådd att gå i trappan. Men organisering och allt som har med typ så här, det är inte hans starka sida. Så nu ska jag försöka få lite, jag tror att jag kommer få typ mer gjort av att vara här uppe själv än med Fredrik. Om jag ska vara helt ärlig. Med det sagt, jag blev helt anfådd. Så ska jag nu börja då. Alltså vi ändå, vi ska se. Det står ju grejer här ute då. Men det här är liksom alla våra resväskor och sånt. För det kommer mycket sånt till jobbet. Här har vi tömt. Allt det här var fullt. Och det här är då utrensade. Alltså det här ska vi ha med oss liksom. Och samma sak med det här. Det här är våra jullådor och så. Och här är då det som jag hoppas att jag ska kunna komma igenom idag. Det kanske inte är realistiskt. Men jag hoppas att det ska gå. Att vi ska ha gått igenom det. Sen kommer Fredrik att få packa allting fint sen, tänker jag. Men vi får se hur det blir med den saken. Längst in i förrådet så har jag och Fredrik en så rolig. Det här är våra overaller ifrån studentlivet. Här är min fina overall. Fredriks. Oh wow. Brings us back. De här ska vi såklart ha kvar. Speciellt nu när vi faktiskt flyttar tillbaka till Kalmar igen. Och kanske kan vara med på några utav reunion och så. Vilken tid alltså. Jag har byggt in mig helt här. Allt det här är skräp. Eller skänkes liksom. Det ska vi inte ha kvar. Här är vi nu. Herregud. Mycket jävla prylar eller? Har alla så här mycket prylar? Är det bara vi eller? Helt vansinnigt. Här har Fredrik liksom. Fredrik har inte golfat på 15 år. Men två golfset står där. Okay. Jag är glad att vi gör det tyngsta idag. Fredrik är fortfarande nere. Klockan är strax 3. Och jag har gått igenom. Alltså jag tror att ni såg förut. Men allt det här innanför här. Oj. Var kartonger på golvet. Och det är bara 3 stycken längst in som inte jag kommer åt. För att. Alltså. Ni har ju säkert varit med om det. Ni vet ju det. Men jag har ju haft ryggskott. Egentligen hela januari och en bit in i februari. Och jag är lite rädd med rygg. Och där inne är det väldigt tunga böcker. Så de får nog faktiskt Fredrik ta. Jag fixar inte det just nu. Men de här lådorna här. Förutom den överst där. För att den ska Fredrik få gå igenom. För det är lite. De har drivit företag innan och jag är lite osäker på hur länge de ska kvar den bokföringen. Jag tror att det är lugnt att de kan slänga den nu. Men han ska få titta på det själv så att han är säker så att jag inte slänger något som inte får. Sen är det de 3 längst in. Och sen de här är som sagt ompackade, det vi ska ha med oss. Det är bara 5 stycken. Och sen har jag lagt upp lite grejer i hyllan. Alltså lite ligger löst och så, det ska jag packa om också. Men det ska jag göra i slutet tänkte jag. Jag tänker att jag kanske bär så mycket vi kan bära. Jag har fyllt bilen nu, jag har alltså bärt ner... Vi körde, Vi körde 2 svängar till tippen innan. En med släng, eller typ så här återvinning. Och en med skänkes. Nu har jag fyllt hela bilen med en till släng eller återvinning. Och det är kanske 1, 2, 3, 4 lådor till där som är släng. Och jag tror att majoriteten av dem längst in där är släng slash återvinning slash skänkes beroende på vad det är för typ av böcker. Jag älskar ju att läsa, har alltid läst väldigt mycket så jag har väldigt mycket böcker. Men jag har en sån läsplatta nu. Om ni såg mina vloggar när vi var på Zanzibar. Så har jag ju en sån här Kibo någonting. En sån läsplatta som jag använder. Jag kommer liksom inte. Jag har sparat mina allra viktigaste böcker. Typ mina Harry Potter böcker från när jag växte upp och så. Men resten bara så. Jag kommer inte ta fram dem och läsa dem längre. Och inte intresserad av att ha dem framme så. Det betyder inte att jag aldrig kommer göra det. Men jag känner att det är dags att vi. Alltså jag har inte rört dem på hela. Alla de här 3 åren vi har bott här i Göteborg och så. Så jag känner det lugnt så. Så jag ska nu organisera lite här. Här ligger det massa. Alla de här kartongerna här ute. Är tomma. Så jag ska slå ihop dem. Organisera lite mer här. Sen så hoppas jag att Fredrik är lite pigg snart. Så att han kan tömma bilen. Åka och tömma, det får han göra utan mig. Åka och tömma bilen. Och då får han också gå igenom sakerna. Så att jag inte har slängt någonting som han vill ha kvar. Så han får åka och slänga det. Och sen ska vi fylla bilen en gång till. Och det kan han åka med imorgon. Så ska jag göra klart här under tiden. Men Fredrik får tid på sig. Klockan är 3. Återvinningscentralen i Göteborg. Eller om det var Sisjön eller vad det var. Stängde 17. Den här i
Mölndal stängde 16. Så att det vore bra om vi kunde få bort en till idag. Så ska jag ta lite mer energi sen om en stund och bära ytterligare. Men alltså det här är så tungt och det är jättesvårt att filma. Jag skulle gärna vilja att ni var med mer. Men alltså jag kan inte filma samtidigt. Jag går liksom från olika rum och ner. Alltså det här är ju högst upp. Det här är ju vinden liksom på den här. Så att det är hela vägen ner och ut och in i bilen. Och det blir bara ett himla massa fladdrande med kameran. Jag orkar inte det. Sen så då har jag lagt ut så här viktiga saker, du vet, som jag tänker, typ så här är lite hårddiska som jag inte vet vad det är på. Lite laddare, lite såna här saker som vi har hittat. Och det ska jag packa snyggare, tänkte jag. Tanken är att Fredrik ska packa det här sista när jag är i England. Men jag tror ändå att han kommer ha att göra, han ska få packa ner vitrinskåpen och allting nere. När jag är borta, så jag tror att han kommer ha att göra. Så jag ska försöka organisera så mycket jag kan här idag. Klockan är som sagt bara 3, det är bara det att min energi börjar ta slut liksom. Vi började ju ändå direkt på morgonen. Och så, skulle bara vilja ta det lugnt idag så att jag orkar imorgon också. Och framförallt inte paja min rygg. Men ja, kommit sjukt mycket längre än vad jag trodde att jag skulle göra idag. Vilket jag är jätteglad över. Det här var nog det tyngsta lasset. Det mesta som är nere i vårat hem, det är saker som vi ska ha med oss. Jag har, nu ska vi se om jag kan sätta er någonstans, nej. Jag har, Fredrik har också hjälpt till, men det är mest jag som har varit så jävla trött på att vi har så mycket prylar sista året. Och vi har pratat mer och mer om att flytta. Så jag har rensat alla vitrinskåp, så att det är helt fixat, det ska bara packas ner. Jag har rensat köket, det ska rensas lite till, men kanske blir så att vi rensar det när vi kommer till Kalmar. För att jag kanske inte vill åka samma dag som vi flyttar och åka och köpa nya typ om du vet, bestick och tallrikar och sånt. För de besticken och tallrikarna, det har vi sedan jag och Fredrik flyttade hemifrån. Så det är dags att liksom skänka det och köpa något nytt. Och jag skulle vilja gå och köpa sånt på loppis. För att jag känner inte för att köpa allting nytt. För det första så är det väldigt dyrt såklart. Och sen den här flytten kommer bli dyr nog liksom. Och jag vill hellre spara de pengarna till lägenheten och så, eftersom vi ändå har köpt den och sådär. Ni fattar, men jag ska fortsätta här nu och organisera och flytta saker och... Innan jag bär in det engelska skrivbordet här inne, som ska stå här då tills vi åker. Det här är alltså allting som är kvar. Hyllan är packat fint, allt är packat som kan vara packat. Den här lilla blåa kassen ska jag med mig hem, eller ner. Och typ telefonen och det då. Men allt är packat liksom och fixat. Sen är det 2 stycken mindre resaskor, handbagage. Alla våra stora tavlor får stå. Och sen är det 9 kartonger. Golfsätten som Fredrik Favier om han ska ha med. Klappstolar och en gammal resväska som jag inte vet om Fredrik vill ha med eller inte. Och sen är det engelska skrivbordet. Det är allting. Och jag vet inte om ni minns hur det såg ut här inne innan vi började. Jag vet inte om jag fick någon bra bild. Men vi har alltså slängt, återvunnit, skänkt. Vi har också tagit ner en del saker som vi ska sälja. Vi har inte behållit 30% ens, tror jag. Och klockan är snart 17.00. Jag är färdig med förrådet ish. Fredrik är iväg på återvinningscentralen och dumpar allt det som jag fyllde bilen med förut. Och när han kommer tillbaka så ska vi också fylla bilen en gång till, fast vi inte kan åka iväg med det idag. För att det kan inte stå i våra trapphus där uppe och vi vill inte ta in det i lägenheten. Det blir så jävla usch, vi har för lite plats redan nu. Och sen tror jag att vi är färdiga med allting som vi flyttar att göra idag. Åh gud! Jag är så trött, men då har vi gjort, jag kan inte förstå att vi gjorde hela förrådet idag. Eller, älskar Fredrik, men jag gjorde hela förrådet idag. Det känns så satans jädrans bra. Så jag tänker att jag kanske imorgon packar lite köket. Vi har ett förråd typ här, alltså, nu ska vi se vad det blir då. Där, alltså typ som en klädkammare, vid dörren. Och det har vi, där har vi massa jackor och sånt. Jag tror inte vi ska med allting där inne. En massa hundgrejer och gammal hundmat och sånt som vi inte har eller äter längre. Så försöka få bort det och sådär. Så får vi se. Alltså det är väldigt lugnt. Jag tror inte vi kommer göra så mycket mer idag. Jag ska försöka... Alltså jag kan typ inte jobba någonting. För att jag har redigerat i kapp och så. Och jag orkar inte fixa håret och så för att filma något. Så frågan är om jag kanske kör på ganska hårt till idag. Och så hjälper jag till med det sista imorgon när vi ska köra bort det. Och sen försöker jag jobba lite imorgon på dagen. Det tror jag blir en bra plan. Men vi ska, eller jag ska inte göra så mycket mer vettigt idag. Kanske, nu vet inte jag riktigt vad. Alltså vi har ju en HelloFresh kvar. Men om jag ska vara helt ärlig. Alltså jag orkar inte ställa mig och laga mat. Den klarar sig nog till lunch imorgon. Så vi äter kanske den till lunch. Vi får se.
se vad Fredrik tycker. Om han inte är så sugen på något, så kanske vi gör HelloFresh bara för det är enkelt. Alltså det är ju fördelen med att ha en matgrej sådär, att det är väldigt, väldigt simpelt. Men jag är fett trött, nu orkar jag inte stå i köket någon mer. Gud. Helt slut. Åh herregud, jag orkade inte fylla in bilar. Jag satte min mobil på laddningen. Fylla bilen med det sista. Det får stå i våra trapphus, alltså det är ju uppe vid förråden. Och det är bara en tjej som bor där uppe som vi, ja, vi känner väl ändå henne liksom. Det är inget konstigt, vi bor i ett väldigt litet hus. Hoppas att ingen blir sur, och sen direkt imorgon bitti så ska vi köra iväg det. De öppnar 9:00. Så jag tänker att vi åker direkt på morgonen. Nu ska jag sätta mig i soffan. Klockan är, jag vet inte, 18 snart. Det börjar skymma snart. Jag har, Fredrik köpte såna här till mig idag. Det är Lindts vita chokladägg. Och läsa DC Beauty tidningen. Det är verkligen en helt fenomenal tidning. Och på omslaget så är det Klara Hammarström. Fett snygg alltså. Fett fint vårigt omslag. Så jag ska sätta mig och titta på nu, eller läsa nu. Fredrik gick ut med hunden lite grann. Sen ska vi beställa någon mat, för det är ingen här som är något sugen på att laga mat. När man har hållit på så här. Det är nog min kväll tror jag. Nej, jag tror inte ni kan begära så jättemycket mer av oss idag faktiskt. God morgon hörni, jag började min dag med gos i sängen med lille vovän och en dusch. Och klockan är ganska mycket, den är 19:30 typ. Och jag är helt slut ifrån igår, alltså ni förstår inte. Eftersom det var så svårt att filma igår så förstår ni kanske inte, men ni kanske ändå förstår. Hur trött jag är idag, mina vader efter allt detta springande i trappan och allt bärande, alltså jag är slut. Fredrik är iväg precis i den här inspelande stund och lämnar sista grejerna som vi skänkes, alltså från förrådet då, till alltså vi skänker liksom, som vi inte ska ha kvar. Och det är han iväg och gör nu. Min pappa kommer om en stund, eller det är några timmar bort, för att han ska kolla ett på våra möbler, för att han hade inte så länge sedan han flyttade, så han har lite sån här hål i sin lägenhet eller sådär, alltså han är inte ja men han är i alla fall inte helt färdig i sin lägenhet. Så att han är lite sugen på våran tv-bänk och så. Men nu har han mätt hemma och så. Så nu ska han komma idag och kolla på möblerna, så vi får se vilka vi inte ska göra oss av med, som vi inte ska ha med oss då. Så är det. Så idag blir det ändå ganska lugnt tror jag. Jag ska städa i köket. HelloFresh kommer vid lunch. Vi har fortfarande en HelloFresh kvar. Och jag vet inte om den är helt fräsch, om jag ska vara ärlig, för den har legat en vecka, jag har inte tittat det. Superdumpen, det har varit en så stressig vecka, vi har gjort så mycket saker. Och det blir så ibland, väldigt sällan dock som vi har några kvar alltså. Men helt plötsligt så händer det. Jag ska i alla fall nu göra min hudvårdsrutin lite så. Men jag tänkte att vi faktiskt skulle prata. Ett, för att jag har duschat så ska jag ändå använda den, men två, om dagens sponsor. Och det är ju faktiskt Itchy. Den här videon är ju betalt reklamsamarbete tillsammans med Itchy. Jag pratade om dem igår. Jag kommer att prata om dem igen. Jag har haft flera betalda reklamsamarbete med Itchy förut. Och jag har pratat lite om dem och så. En av mina favoritsaker, jag använder ju mest den här då som är unscented. Men jag gillar den andra också. Någonting med Itchy som jag tycker jättemycket om är att trots att den är ganska fet, ni ser att den är liksom inte helt rinnig eller så, men den är inte heller lika tjock som ett balm. Det är att den sjunker in otroligt fort i huden. Alltså jag som smörjer mig då morgon och kväll, och gärna en gång till, speciellt om jag är väldigt väldigt kliig, då smörjer jag mig fler gånger på dagen liksom. Den sjunker in väldigt väldigt fort. Perfekt också, jag har den här typ som, eftersom jag har eksem i mina händer också, så smörjer jag mig här, det ser inte ni nu då, men jag smörjer mig på benen.
Alltså jag har ju eksem på händerna också som smiter åt efter de på handlederna liksom. Mina eksemhivor börjar alltid här och sen så växer de ju mer över tid. Och så här när det är så kallt ute, och det är fortfarande i alla fall i mitt fall väldigt mycket handsprit och sånt fortfarande, så torkar mina händer ut ännu mer och då blir det eksem i mitt fall. Så sjunker det in otroligt fort, och jag som är till exempel väldigt hårig på mina ben, jag kan inte ta upp mitt ben så högt att ni ser, men jag är väldigt håriga ben för jag har slutat att bry mig. Det sjunker in mellan hårstråna också, och jag har väldigt håriga ben om jag får säga så själv. Det tycker jag är en skitbra fördel som jag tror att det är jättemånga som är ett krav. Och jag vill verkligen säga det, om inte jag var tydlig med det nog igår, att itchy skrämmer funkar för alla människor, även om du inte har psoriasis, atopiska eksem eller någon annan hudåkomma, så är vi allihopa torra och kan bli ganska kliiga. Speciellt i vårt klimat, du vet, när det blir kallt och så är det varmt och så är det kallt och så blåser och så regnar det. Och det är en otroligt trevlig just det här, återhämtar otroligt fort liksom. Sen har också itchy, sedan har också Itchy typ ett väldigt trevligt community, eller vad man ska kalla det. Deras Instagram är jätteinspirerande, att alla hudar ser olika, de har ett jättetrevligt så. Och hela grejen med Itchy är ju att du kan få det som en prenumeration. Alltså att du beställer hem i intervaller. Du kan också beställa bara en gång, men du beställer i intervaller om du vill det. Så det tycker jag är väldigt trevligt, det har jag. Samarbete eller inte så har jag en rullande prenumeration på krämerna. Jag tror att jag får hem... Gud, nu kommer jag inte ihåg varför det. Oh! Jag måste komma ihåg att ändra det nu förresten, kommer jag på nu. I och med flytten. Det måste jag göra idag. Jag vet inte riktigt när jag fick sist, det måste ha varit förra månaden. Så det borde inte komma för nästa månad kanske. Men jag älskar i alla fall Itchy, det är inga konstigheter. Så när jag har duschat så är det, jag ska lägga på ett ännu tjockare lager hela här och så. Men det är inte så lämpligt på kamera kanske. Och sen ska jag klä på mig lite mjukiskläder. Och sen ska jag städa köket, tänkte jag, innan pappa kommer. Det är inte så jättestökigt, men det är grejer överallt där, precis som det är i resten av vår lägenhet. Ni vet ju att jag älskar doft, och det har kommit ett nytt svenskt märke som heter, jag vet inte om man ska säga Essence kanske, I'm not sure, men de är jättefina. Idag testar jag då den här, det här är Black Velvet. Det är massa olika dofter, men den här testar jag idag. Det ska bli kul, den luktar jättegott hittills. Ganska rik men söt. I like it. Hej Fredrik. Hej. Har det gått bra för dig? Ja. Vad gör du nu då? Nu har vi kört en vända till återvinningssalen. Ja. Nu ska vi hämta det sista, så blir det vända nummer två. Aha, det blir lite till. Ja, det blir lite till. Okej. Okay. Jag trodde, jag sa till dem innan att det var sista. Ja, nej, det blev en bild till. Okej. Okay. Ha så roligt då. Tack. Vill du ha hjälp? Nej, det behövs inte. Hejdå. Jag ska städa här då, tänkte jag. Så här ser det ut innan. Alltså egentligen, det här är bara typ en måltid eller något sånt som är smutsigt. Så det här går ganska fort att fixa. Men jag tänkte att jag skulle göra det nu innan pappa kommer. Så att vi kan använda bordet. Vad tycker du om det, Ali? Håll igen. Åh, det är ingen sol här. Nej. Så magi är det färdigt. Noggrannare än så behöver jag inte göra, för att vi ska ju laga mat här snart. Och disken får ju stå såklart. Skönt. Nu ska jag vila en stund i soffan innan min pappa kommer. Här sitter vi och gosar. Ja. Är du trött? Ja. Halisen är i alla fall trött. Kolla på honom. Ja, gullig verkar vara. Hej, mamma gör då. Vi sitter i soffan och väntar på min far. Han borde komma vilken minut som helst. Jag är jättetrött. Du är jättetrött. Jag är också trött. Åh, herregud. Det var en lång dag igår. Och lång dag idag. Det blir nog betydligt lugnare här. När pappa kommer nu så måste vi väl fixa lite mat, tror jag. Klockan är, vad är klockan? 12? Ja, precis 12. Prick 12. Spring och hämta bollen då! Spring och hämta den! Nu är morfar här. Spring! Åh, oh, vad glad man kan vara! Åh! Oh. Nu har vi beställt mat. Vi har beställt från... Är det turkiskt, Fredrik? Ja. Är det det? Ja. Mm. Och nu kommer också HelloFresh. Kolla. Han bär den tunga lådan. Och pappa är här. Och nu ska vi då äta. Öppnar du det, pappa? Jag vet inte vad jag gör. Ja, men du kan bara ta av plastlocket. Kolla här, vad mycket mat. Gud, är du hungrig, älskling? Ja. Mm. Vad bra. Du åkte HelloFresh-mannen.
Jag ska plocka upp den här sen. Jag ska bara ställa in kylvarorna. Så här kommer alltså HelloFresh levererat. Nu har vi ätit klart. Det, jag har gjort en matlåda också. De har inte upp allt det där. Och nu ska min far dricka en kopp kaffe. Och jag ska plocka in bara HelloFresh i skåpet. Men vi har fått en för mycket eller en för lite. Jag kan inte riktigt. Alltså vi har fått en svart. Nu ska vi se här. En svart lapp. Men ingen svart sån här. Så jag måste ta reda på vad det är för någonting. Och sen vet ni då att jag ställer ju alltid in dem i de här plastbackarna här inne. Så det ska jag göra. Hej igen! Ja du, ni har inte fått så mycket vloggat idag. Men min pappa kom ju. Vi har ätit jättegod mat. Och det blev kolgrillen. Det finns en som heter Tigris vid Frölunda torg som vi käkade från, beställde ifrån. Och sen har jag plockat upp min HelloFresh, jag pratade om det innan. Jag vet inte om jag visade någonting, men jag har ju alltid mina HelloFresh så här. I våra skåp, hade jag haft mer plats i skafferiet så hade jag haft dem där givetvis. Det kommer vi ha när vi har flyttat sen. Men där är det, och vi har en extra måltid den här veckan. Eftersom Fredrik är hemma själv så han vill inte tänka ut något roligt. Han är ju hemma själv lite grann i veckan för att jag åker till England. Så här är återvinningen för från HelloFresh och maten. Så det ska jag gå iväg med till återvinningscentralen sen. Nu ska jag ta en cookie cola. Här har jag en sån. Och vänta ni bara. Jag hoppas att ni blir ordentligt chockade nu. Jag tror att jag åt den. Jag har ätit den tidigare i vloggen tror jag. Så kanske blir ni inte så jättechockade. Men jag kommer däremot bli jättechockad och jättearg om det inte finns någon kvar. Oh my god, jag bara skojar med dem i slut. Nej, jag ville ha en glass. Va? Okej, nu är allt förstört. Jag skulle bara skämta om att, åh vad ledsen det blir om den är slut. Så är den slut, då får jag klara mig med kolan. Fredrik är dålig igen. Vi pratade ju om det går ju. Så han ligger in och sover. Åh, kolla, har lite en. Här står lite grejer som vi håller på att plocka upp. Eller ner menar jag. Har lite något lagt sig. Och jag ska nu, tänkte jag, sätta mig i soffan. Ja, hallå hjärtat. Han är trött nu när han har busat med morfar så. Alltså Harley älskar min mamma och pappa. Jag tänkte att jag skulle läsa klart Daisy Beauty Magazine. Eller, jag läser aldrig klart i en och samma svep. Ni såg när jag började igår. Utan jag läser, bläddrar i hela, läser det som jag tycker är absolut intressanta. Sen lägger jag den inne på toan. Sen är Daisy i någon vecka min underhållning när jag sitter på toaletten. Alltså jag tror inte vi ska göra så jättemycket mer idag. Men jag vet inte riktigt, åh oh, nej. Åh, oh, nu spillde jag i soffan. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra mer idag. Det beror lite på hur Fredrik mår och så. Men jag låter er vara med såklart. Jag tror kanske att jag ska göra någon typ av jobb sen. Slash, får jag också sitta hos dig eller? Schysst, kom till mamma. Jag kan inte riktigt svara på vad jag skulle säga ens. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Jag vet inte riktigt hur dagen ser ut. Men ni får följa med. Men jag skulle vilja jobba med någonting idag. Om jag vet inte om jag ska passa på att filma kanske. Eller om jag ska passa på att kanske livea. Jag vet inte om det är läge. Så jävla stökigt. Det är massa grejer där bakom bordet. Men jag får se. Någonting ska vi nog i alla fall få för oss att göra. Nu sitter jag lite här vid datorn. Jag svara på lite kommentarer. Jag tänkte att jag skulle försöka lägga upp en YouTube-video. Jag har några stycken. Jag tänker att ni kanske får se Sensize. Jag har gjort ett wear-test och en recension på Sensize nya foundation. Eller typ deras, de har, vad heter det? De har gjort om sin bästsäljande foundation. Och den är jättefin. Jag rekommenderar verkligen att titta på den videon. Herregud. Den är några videor här inne på kanalen. Kika på den. Mitt internet är jätteknäppt. Så, nu är jag i köket. Alltså, det känns som att det är så stökigt överallt. Men det är ju inte så konstigt med tanke på vad vi håller på med. Nu då ska jag laga mat, tänkte jag. Jag vet inte vad jag är sugen på. Där är honungs- och sojamarinerad kyckling. Hamburgare är jag inte sugen på nu. De här är sjukt goda. Pannstekta halloumifritters. De här har vi haft många gånger. De är skitgoda. Det är en kolsallad till och en asiatisk dressing. Svingod. Jag brukar lägga till kimchi på den. Bara för att det är så gott. De här är jag lite sugen på. Vietnamesisk nötfärstacos. Crispy barbecue. Jag tror att jag tar nöttacos.
Blir vietnamesisk nötfärs tacos bra? Ja. Ja, skriker Fredrik. Då är jag nöjd. Och då har jag gjort så här i mitt hem. Det här är ju den röda, ni som inte har haft HelloFresh innan, ni andra vet ju. Men då är det liksom, då kommer en påse. Egentligen kommer de ju då så här i liksom färdigt, men jag tycker om att ha dem, det är lite lättare tycker jag. Och har dem i, just det, brödet ligger bredvid. Och har dem i en sån här. Så då har jag bara dragit bort den här lilla lappen liksom som gäller för att veta vilken det är. Så här ligger allting måttat och klart. Liksom allt kommer i perfekt ordning vad man nu ska använda. Lite så här små påsar och så. Jag tycker att det är för jävla smidigt och för jävla lätt att använda. Så, lite nöts. Och sen då när jag är färdig med den här så ställer jag ju bara in den här i skåpet direkt. Eftersom ingenting är direkt, alltså jag brukar diska ur den ibland liksom. Och sen har jag ju då givetvis några saker i kylskåpet. Vad kan det vara den här gången då? Nötfärs kanske. Det är väl ungefär det. Jag tror bara att det är det som är i kylen. Okej, skurit allting som ska skuras upp, jag har sköljt allting som ska sköljas. Och nu då är nästa steg att blanda ihop marinaden som sen ska i köttfärsen i pannan då. Så det ska jag göra, då är det med ungefär en vitlöken ska jag pressa i med vitlökspress. Okej, kanske inte det vackraste jag satt ihop, men så här är det alltså då. Då är det den här köttfärsen i botten, sallad, mynta. Morot, jordnöt, den kan vi ta bort om man är nötallergiker, obviously. Chili, lite lime på, en asiatisk dressing. Och sen äta på då, så för att vi ska få två. Det finns där borta som ni ser ganska mycket mat kvar. Om någon vill ha mer, men jag fick inte plats mer på tallriken så. Två var i det, ni ser att det är flera bröd kvar liksom. Nu ska jag gå med den här till min sängliggande kar. Så får vi se om han... Jag är hungrig. Fredrik! Ja? Det är mat! En till husse och en till halisen. Hör du halisen? Du! Hörru, kom du! Kom till mamma! Kom, du kan följa med mig. Hörru? Vi har, alltså HelloFresh har ganska många, alltså de har ganska många recept att välja varje vecka liksom. Men vi brukar gärna gilla de här tacosvarianterna. För det första tycker vi väldigt mycket om tacos som alla andra i Sverige. Men de har väldigt intressanta mixar. Och de går ofta väldigt fort att göra. Så de brukar vi ofta välja, men jag vet inte, har vi haft precis den här innan? Inte just den då? Nej, jag tror inte det, jag känner inte igen jordnötterna och det. Nej. Men vi har haft något lite liknande förut. Men inte exakt samma. Nu testar vi så ska vi se vad vi tycker. Mmm. Den var jättegod ju. Mycket bra. Så här kan det också se ut lite när jag sitter och gör lite andra typer av utkast. Idag ska jag ju också skicka in en story, den ligger uppe på min Instagram eller kommer när som helst beroende på när du tittar på den här. Där jag också pratar om Itchy-produkterna. Och jag har fotat dem lite, jag har lamporna igång här för fullt och sitter nu och skriver lite Instagram story-texter. Och sen så kommer jag tillsammans med den här vloggen och skicka in det som utkast och sen så... Får de säga vad de tycker och tänker, om det är något de vill att jag ska lägga till. Och sedan lägga upp det på den dagen man har kommit överens om när man bokar samarbetet. Så kan det se ut sen ni. Så jag har suttit här nu en stund, typ en timme typ. Och jag ska göra klart det här så att det är redo när jag har redigerat den här vloggen imorgon kanske. Att skicka in utkastet. Okej, nu sitter jag och tittar på One Tree Hill på den ena sidan. Och på Lyko på den andra sidan. Alltså jag har redan lagt flera saker i min kundvagn. Det känner jag, that's where I'm at. Jag borde inte handla någonting nu inför flytt, men alltså jag kan inte låta bli. Jag behöver den kicken, sörni. Men vet ni vad, jag ska wrapa upp vloggen där för att jag tror att jag har vloggat otroligt mycket den här helgen. Jag hoppas det i alla fall. Hoppas ni har tyckt om vloggen. Tack Itchy för att ni sponsrade den här videon. Och ärligt talat, är ni minsta torra, atopiska eksem, psoriasis, you name it.
kika in på Itchy, det är så bra. Jag har givetvis lämnat en länk här nedanför om ni är sugna på att höra mer om dem eller läsa mer om dem. Jag har gjort 3 eller 4 samarbeten med Itchy tidigare och jag kan verkligen med handen på hjärtat säga att det är en av de absolut roligaste samarbeten att göra, för att den gör så otroligt skillnad. Alltså jag älskar krämerna, så jag hoppas att ni också är sugna på att titta på dem. Som sagt, jag lämnar dem här nedanför i beskrivningen så kan ni kika på det. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, så syns vi igen snart. Hej då.